Man ska väl egentligen ha vinkelrätt, va? Ändå om inte det. Så de här är ju lite, de här är, men det här är ju inte gud. Det här är... Vad jag menar, vanliga klassiska är ju 1,45. Så nu blir de 1,35. Ja, men det är ju så. Kanske slänger bort de här och går utan. Vilket håll är det? Tjuvar då? Det ska få inte till det. Och då fick du inte upp den? Nej. Du får klän. Ja, det är det. Lite styrka för att det är upp. Nej, men jag glider bara. Det var inte. Jag tycker också det. Men den här satt ju på. Den kanske inte gick. Nej, så. Det var klän. Vad sa jag där? 130? Ja. 130. Nej. Jo. Var inte 135? 30. Ja, 130. Ja, de här är en cykel. Ja, lite cykel. De har ju gjort om spåren lite. De har ju huggit liksom och gjort nya. För det skulle ju vara någon sprint-SM här i vinter. Jag tror de har dragit för senior. Ja, jag vet, för de har gjort ny sväng. Ja, ni kommer att se det där. Har de grävt, jag tror det, för spjut. Köra en sån här kanon. Så de har grävt, det gick inte att ta, så var en krater efter hela slutet på läggdan här. Det gick inte att springa igen i spåret. Man fick, måste hålla vänster. Och så fick man korsa över framför. Ja, det gick ju att springa bakom garagen här. Ja. Men det var någon kväll. Jag började gå efter liksom som vanligt efter fotbollsplan liksom. Sen är det ju, de har ju diskgolf där borta, vet, i skogen. Det är därför det är så mycket bilar där. Vi kan gå här. Du är som mig! Ja, exakt!
Hej till och hej. Här har de gjort en ny. Va? Har du kommit här? Det var ju jag plurrade ju när vi var åkt till Skara. Nej, de hade 100 meter. Vi var jättebekymrade. Den här uppe är så Skaråkning. Två gånger. Ja, men det var här då. Nej, uppe i Lugdö. Det var en kanonfin dag. Ja, det var det. Det var ju jätteunderbart. Det var värsta Skara. Nu har vi lärt oss att det finns en bro längre bort. Ja, det var en skoter. Vi tog den där bron på vägen tillbaka, för det var ingen som var sugen på att bada mer än alls. Men hade det inte varit så djupt, det var så himla djupt sist jag var tvåk till det. Det var mycket plackar, det var inte lika mycket snö kvar. Nivån var liksom, nu var det liksom en jätte... Så det var svårt, då tog jag av sig skidorna då. Det var ju alltså, det var ju på sidorna det inte höll, vet du, mot snök. Det var bara kvar lite. Nej, annars hade man bara gått som vi gjorde, det höll det. Ja. Men det gick ju bra, jag var ju blöt hela dagen då. Ja, jag hade inte klarat det. Jag har ju vita fingrar och kalla fötter. Man kan ju liksom ha gjort det 20 grader. Jag brukar tänka på det när jag var sugen och man ser de här, vad heter de då? I elitstyrkans. Ja, så blir man såhär, fan den här skulle man ha varit med. Ja. Släpper de ner dem i kallvatten två gånger. Och så bara, jaha nej, jag skulle inte överleva. Jag tror vi, gena här. Ja, glida. Det är så hårt. Ja, men jag behöver sätta det för. Jaha. Nej, jag tror att det gick så bra. Så stängde jag mig. Då har jag 13 centimeters kravsvård där uppe. Nej, för jag har bara skate-rullisar, ja. Så sist då lånade jag Anneli dem. Är de kortare, de? Nej, men och så högre. Smalare. Högre och smalare hjul. Ja. Så de är ju liksom mer... Så att, nej, det blir ingen mer rullisar. Jag hoppas på snö istället. Jo, men det var det jag skulle säga där, för att grejen är att sen jag slet av korsbandet 2019 så har ju jag blivit försiktigare när jag åker rullskidor i backarna. Ja. Då blev jag lite rädd. Ja. Men nu efter den här tycker jag inte om backar alls. Man är för gammal för att ramla i den här åldern. Ja. Det är platt. Ja. Det är bra när vi gick här. Tills ni kommer ut. Jo, det är jag. Jo, men hur då? Ja. Skulle du liksom kunna tänka dig att ha en lång frukost beställa och sitta kvar? Ja. Det har du väl varje vardag. Jo, precis. Ja. Ofta sitter ju själv när det kommer ut. Men det kan vara lite. Jo. Jag är ju lat av naturen. Men därför är det roligare när Anneli åker rullskidor att ha en karta i handen. Ja. Springa banan. Ja, just det.
bara naturligt att man kan få stanna och läsa. Ja. Ja, det är det. Det har gått en halvtimme. Ja, det är 40 minuter. Men vi kommer missa att dricka. Jag har inte alarm. Alltså, vi har en hött. Det var ju så roligt när jag stod i mörker. Då kom jag på södra, va? Så stod de där och drack vatten. Det var lite mörkt nu med pannlamporna. Det var lite kul. Det gjorde vi i sällskap sen. Ja, mysigt. Vill du fara lite? Nej. Jag brukar köra efter en timme, ja. Ja, men så brukar jag. När jag kommer tillbaka. Ute, genom allt, om jag är ute länge, så går det. Nej, det är Annelie som har lärt mig. Ja, jag har 20 minuter inkomst, ja. Så att jag jämt. Jag lärde sig på gymnasiet där. Den är bra om du ska gå och springa ett maraton. Jo, men jag ska köra en timme så bra. Nej, men det är gott. Ja. Perfekt. Jag ska ta en dag.